Idag ska vi titta på Gunnar Sällströms skildring av en kryckeståt. Och vi befinner oss just på platsen där ståten går förbi. Men det kanske finns tittare som inte vet vad en kryckeståt är. Men då har vi en expert här. Han själv har varit utsatt för en kryckeståt. Beskriv vad det är, Bengt. Ja, det är ju en ceremoni i samband med vigsel då byn eller föreningen uppvaktar brudparet. I ståten ingår ett prästpar som håller tal, helst på vers. Och kryckan, det är alltså en delad björk eller granstam. Och det ska vara en symbol och ett stöd för det kommande äktenskapet. Dagens brudpar, det är Carl Larsson, mera känd som Kristis Kalle, och hans blivande brud Maja Krudinen. Och vi vet att det här datum för den här filmen då är den 28 april 1957. Och filmen inleds med det obligatoriska inslaget en förridare framför ståten. Ja. Och här anländer ståten med spelmän och prostparet i täten. Och själva kryckan som är en barkad gran. Och det är Ingvar Gustafsson som kör prostparet. Och Jan Skalle kör kryckan. I folkdräkt här så kommer Ali Lejon. Och i den stora sombrerohatten ser vi Lars Pihl. Och ståten drar förbi många kända ansikten. Ishockeylaget uppvaktar också. Britta Hellstrand med dotter Marianne. Här har vi det blivande brudparet som tar emot ståten. Och spelmännen är ju då Gunnar Wikström på fiol och Pauls Birger på dragspel. Kryckeståtsprästen läser sitt tal. Och det är ju förhoppningsvis skrivet på vers. Och det är Folke Andersson som är präst. Och det blivande brudparet låter sig roas. Och de här bilderna ger ju verkligen syn för sägen. Att kryckeståt, det är ett riktigt folknöje. Gustav Åberg. Jan Ols Erik Eriksson. Och Lennart och Gunny Eriksson med Erik Sjöström i bakgrunden. Och här saknar vi tyvärr namn på dem som vi ser i bild. Den lilla flickan är Britt-Marie Sjöström. Och Ulla Sjöström, lärare i by med dotter Ingela i famnen. Till vänster Gittan Bivelöv och till höger Vivian Wiberg. Och soldaten, det är Åke Pihl. Till vänster doktor Welkman och till höger fru Holmgren. Gift med Gunnar Holmgren, mångårig läkare i bysocken. Berit Andersson från Klars i Norrbyn. Och här utbringar prästen ett fyrfaldigt leve för brudparet.
Hjalmar Johansson. Som prydlig och parant sjuksköterska ser vi Ingemar Solback. Och här är kryckan redan på plats och det medan Gunnar bytt film i kameran. Och ståten välkomnas in till kaffe och tårta utav det blivande brudparet. Och Bertil Persson spottar ut snuse för han ska vara presentabel. Men Gunnar var inte riktigt nöjd så han får ta om mig en gång till. Och här är hundrasbesöket av Maj-Britt och Ulf Axelsson. Gunnar hade konkurrensen här dagen av Göte Johansson från Vatbo. Mm.